har vi ätit frukost. Nu är det dags att åka. Åka till Borsur. Let's go. Inte lika glassigt väder som alla andra dagar. Men, det måste tränas på det också. De bjöd på fika. Framme. Efter en 40 åkbilare. Det ser sjukt fint ut. Någon som kör det. Så de är snabb. Wow. Det blir roligt. Känns mer på inneknölen. Tror jag. Fast ändå inte. Ah, det är bara obehagligt. Hör du rivmärken? Gör det inte ont här? Nej. Det är nog från när vi sprang igår. Eller när jag sprang. Tur du kan sånt här. Spänn det hårt nu. Det ska inte vara något blod kvar. Väldigt mörkt där borta. Ibland glömmer man av att vlogga som jag har gjort idag. Oops. Jag har varit och kört. Det var inte jättenice körning idag. Nej. Banan var... Alltså det var ganska kladdigt och lite halt och sådär, men... Och blåste sjukt mycket. Ja, vinden bara tog en hela tiden typ. Men nu har vi tvättat i alla fall. Tvättat på ett ställe och... är snart tillbaka. Ja, och som ni såg så fick jag lite ont i foten, men det känns som att det är okej ändå, men vi får se hur det går med den. Vi
Fick inte du något? Va? Telefonen bort nu. Fick inte du något? Bon appétit. Merci beaucoup. Så där, nu har vi varit och käkat lite. Blev tre rätter idag. Så god mat alltså. Och så har vi varit ute och gått med hundarna lite. Nu ska vi sova. Hur har dagen varit? Ja. Bra. Mm. Ja. Gött. Tack och hej då. Hej då. Tack för att ni har kollat. Hej då. Dagen var inte så jättebra men... Det blir bättre imorgon. Vi ska köra på Fronting Young imorgon. Jag hoppas att det blir skitkul. Roligare än idag. Dags att redigera. Jag har aldrig varit där. Dags att redigera den här lilla vloggen till er. Ha det bäst, så syns vi. Hej då! Hej då! Kolla här på min fot. Den är som en jävla tennisboll. Den är något svullen. Hon fixar det här. Fixar blogg. Så nu får hon något att se. Hej då, godnatt!